Jag heter Patrik Eriksson och jag är årets alumn. Jag arbetar som VD och jag är grundare av Kotifysio Hemfysio. Vi gör fysioterapeutiska hembesök för seniorer runt om i Finland. Det är ungefär 32 stycken av 40, eller kring 40 människor som jobbar för tillfället. Dels är vi jättetvåspråkiga, så vi behöver också med svenskspråkiga fysioterapeuter. Men sen är det ett långt samarbete med Arcada som egentligen börjar, vad ska vi säga, 10 år sedan kanske, när vi började redan fundera på saker tillsammans med Arcada. Kan vi göra någonting annorlunda och kan vi hjälpa varandra och så vidare. Men sen också det att det finns många som får och kan komma på praktik från Arcada till oss. Så gör ju också att vi visar åt de som kommer från Arcada att det här kan vara en trevlig arbetsplats och också en trevlig arbetsmiljö och trevliga kunder och så vidare. Så det gör att därför kommer det många från Arcada också som börjar jobba här. Absolut påverkar det. Att nu för tillfället så jobbar jag kanske till och med mera på finska egentligen än på svenska. Men såklart blir det en hel del svenska också. Och bara det att jag hittade Hemfysio och att det kändes på något vis sådär familjärt och trevligt, vilket väckte mitt intresse, hade mycket med språk att göra. Att det är ett tvåspråkigt och jag trivs jättebra med det. Att här talar man det språk som man vill tala och kan tala, men att såklart att mycket går på svenska eftersom många av våra klienter också är svenskspråkiga. Men att den här, å andra sidan så för tillfället, som jag sa, så har jag ganska mycket finskspråkiga klienter också, att nästan majoriteten. Så båda språken så behöver man såklart kunna, men att den här, vi har en öppen miljö för det och tycker jag jättemycket om att den här blandar finska och svenska och den här, och det känns naturligt och bra. För det första så har jag alltid levt lite med det måttet att man måste våga satsa för att våga vinna. Ofta säger man att man ska satsa för att vinna, men att våga satsa för att våga vinna. Det betyder egentligen att man måste våga ta risker. Man måste våga vara ganska ofta i situationer som inte man kanske tycker att är jätteroliga. Man är ganska ofta utanför den där boxen som känns så där bekväm. Så man är okej med det, så då ska man köra på. Och sen så måste man nog verkligen tro på det vad man håller på med själv. Alltså det finns inte någon annan som kommer tro lika mycket som man själv kan tro. Om inte man tror själv på det vad man håller på med, så då kommer inte någon annan tro heller inte. Man kan nog fake it till you make it, men det är kanske inte det bästa rådet att göra den vägen. Så. Det är jätteroligt faktiskt att bli utnämnd till årets alumn. Det är ju någonting som man går att tänka på varje dag, eller att man har möjlighet till det eller någonting sånt. Men sen när man börjar fundera lite noggrannare på det, att det finns 14 000 alumner eller något i den stilen. Så det är klart att det känns ju jättehäftigt att man blir vald bland de här till exempel 14 000 alumnerna. Så nu är det ju jätteroligt nu. Man får ju också känslan av att kanske man har gjort någonting bra ändå. Och kanske den där investeringen i Arcada för, säg nu då 10 år sedan, att den var helt rätt att göra också. Så man får ju lite bekräftelse också på det sättet. Så att det är jätteroligt faktiskt. Man får jättemycket energi genom att se att andra människor hjälper och att veta att vi också hjälper. Och det motiverar nog en att fortsätta göra detsamma varje dag. Vi har ju ändå som mål att kunna hjälpa flera och flera människor. Och det ger den där energin och motivationen då, att man ser att vi har hjälpt många och vi kommer att hjälpa många. Så det gör att man orkar varje dag. Små saker. Gå den där sista biten till arbetet till exempel. Ta pauser och våga planera in den där träningen. För den där tiden för träning eller att röra på sig, så den kommer aldrig komma automatiskt. Så man måste nog bara planera in det helt enkelt. Och inte tänka kanske då att man ska, om man vet att man ligger nära 0 idag, att man inte tänker att man ska börja med 5 träningar i veckan, för det kommer man inte lyckas med tyvärr. Eller väldigt få kommer lyckas med det. Så man börjar med 1. Sen när man känner att nu har jag 1 träning i veckan på koll eller fysisk rörelse då. Så då går man över till 2 och så fortsätter man därifrån. Och så går man till den nivå som man tycker själv är passlig. Så jag har själv gjort. Jag är på 2 nu. Så.